Välkommen till SvebTV och det program vi kallar Fjärde statsmakten. Jag heter Mikael Wilgert. Idag ska vi tala om hur vi hanterar våra gamla och vad som händer på servicehem och äldreboenden. Och att i många fall så har serviceboenden lagts ner och man har de gamla har fått flytta ut och migranter har flyttat in. Och det här är någonting vi ska tala om. Och med för att göra det har jag Lennart Dahlgren. Välkommen. Tack. Lennart är svensk mästare för detta i tyngdlyftning och har även vunnit på spåret. Och du har egna erfarenheter av det här som vi ska tala om och som du vill berätta om. Och det, vi har haft ett program ute där vi talar om just nedläggningen och utflyttningen av de gamla i Fristads serviceboende. Och du har egna erfarenheter som du vill berätta om. Vad var det som hände? Ja, det var så här. Jag ska berätta varför jag överhuvudtaget är här. För att förra lördagen så hade det varit en veterantävling i tyngdlyftning. Jag var inte där, men då var det Morgan, min gamla polare, och Kjelle. De kom hem till mig och då gick vi ut och tog några bira. Då berättade Kjelle just om den här tv-kanalen. För jag frågade vad han höll på med och att det var en polare till honom som höll på att mecka med den. Och då sa han till mig så här, och bland annat håller vi på att kolla det här med att de håller på att tömmer äldreboenden och argumenterar att det är renoveringsbehov som tydligen inte alls stämmer. Och då fick jag den här déjà vu. Upplevelsen. Vad fan, det här har jag ju upplevt själv för 3,5 år sedan. Och då blev jag ju så förbannad över att tidningarna inte skrev ett dugg. Och nu ska jag berätta vad som hände. Det var så här att morsan och farsan blev risig, så han hamnade på kattrumpan ovanför Vallhallavägen, ett boende. Och morsan var risig i ryggen, så hon var hemma, så hon kunde inte besöka honom. Men sen lyckades syrran och jag jobba fram så att de fick en, ska man säga, egen lägenhet på Vintertullen som är längst ner på Katarina Barngata på Söder. Och de var ju överlyckliga, framförallt farsan, för att de fick vara ihop. Och det här var i december 2015. Sen, och jag ska säga att det var ju inget gratisboende, för de pröjsade en 10 lakan var för att bo där per månad. Sen 22 januari gick farsan bort. Så han bara var där i 5 veckor, men det var lyckliga 5 veckor. Morsan etablerade sig där, tyckte det var bra, och det är klart att det här uppbrottet hemifrån är jobbigt, men sen tyckte hon det var bra personal och de täckte upp henne, och jag och syrran bor i närheten, så det var mycket besök och hon var jättenöjd och tänkte så här, ska jag, här kommer jag bo resten av mitt liv. Och när jag kommer dit, jag var ju ofta där på besök i mars, då säger morsan, ja, jag kanske måste flytta. Nej, så vad fan är det för snack? Och jo, säger hon, de måste renovera här. Nej, så det kan inte stämma. Jo, och så visar hon en lapp, då var det ett stormöte. Det var någon vecka senare. Så då går vi ner i matsalen som är längst ner. Och det var ju alltså ungefär 100 gamlingar som bodde där. Varav någon hade bott där i 14 år, men de flesta hade bott där i flera år. Och som jag sa, först ska man göra uppbrottet hemifrån och komma till stället. Sen ska man liksom vänja sig och vara där. Och det hade de ju gjort allihop och trivdes. Och sen så får de höra att de ska flytta igen. Så vi var där, jag kanske var en, alla gamlingar orkar inte komma ner, men en 50 säkert. Och så var vi väl en, ja, nästan lika många anhöriga. Det var jag och syrran och morsan som var där. Och så var det representanter från stadsdelsförvaltningen. Jag vet inte om det var några mer politiker eller några andra representanter, det kan jag inte svara på. Men de var väl en 5-6 stycken. Och det var en man som förde talan, hade mikrofon där, stod på en liten upphöjning. Och han berättade att Mikasa, som var fastighetsägaren, hade eftersatt renoveringarna så kraftigt, framförallt, ja, det hade varit en översvämning för 1,5 år sedan och det hade inte torkat ur ännu, och redan då började jag undra hur fan lyckas de med att inte torka ur en översvämning på 1,5 år. Men den hade i alla fall förstört mycket. Väggarna var inte alls bra. Ventilationen var direkt ohälsosam. Så han berättade att det gick inte att bo där.
Mikasa ska in och renovera och det kommer ta 3,5-4 år innan någon kommer kunna bo här. Det berättar han. Och det lät ju förjävligt. Sen reser sig en man upp och säger, får jag ställa en fråga? Till han då som hade mikrofonen och ledde samtalen. Ja, sa han, jo det är så här att min far har bott här. Jag kommer inte ihåg, men det var åtskilliga år. Han har mycket kraftig demens. Han vill inte ha några som helst förändringar. Det vore en katastrof för honom. Men jag har hört att när ni har tömt det här ska det flytta in invandrare. Stämmer det? Ställde frågan till honom. Svaret var nej, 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 nej. Det går inte att bo här på 3,5-4 år. Det finns inte en möjlighet för någon. Det var svaret. Ja, alla accepterade det där för att jag menar, myndighet och myndighetsrepresentanter som talar om vad som gäller och presenterar fakta. Ja, då var det ju oundvikligt. Det gick ju inte att bo där. Sen visade det sig att morsan var väl en av de sista som lämnade det där. Vi fixade ett ställe, Sofiagården, som var jättebra sen. Så hon hade det bra där. Men det var nästan så hon mötte de andra i dörren. Hon stod med resväskor och skulle in. Så att så fort de hade tömt det, då flyttade invandrarna in. Och det kanske var några renoveringsbehov, men inte värre än att det gick att flytta in direkt och bo där. Dessutom är Mikasa, som de skyllde allt på, det är alltså Stockholms stad som äger Mikasa. Så de som tog beslutet, de som presenterade och ljög, och Mikasa, de har kanske olika budgetar, men det är samma huvudman. I det här sammanhanget vill jag nämna att de som flyttar in, de här invandrarna, de är faktiskt helt oskyldiga. För att de hade ingen mandat att påverka besluten och de var inte där och ljög eller någonting. Självklart var de glada att få de här platserna, men det är inte de som har orsakat det här. Det vill jag poängtera. Så för de som inte har några argument, de kan ju alltid hålla fram det här rasistkortet och påstå att jag är rasist, fascist, nazist. Men jag är ingenting av det där. Jag är bara en son som är upprörd över hur de behandlade morsan och de andra 100 gamlingarna. Och jag är jävligt upprörd över att en myndighet tar ett beslut och kan inte stå för det. Och de här myndighetsrepresentanterna kan inte heller stå för det. Utan de levererar rena lögner och de levererar påstådda fakta som är fullständiga falsarier. Och nu får jag höra att det där är något de har satt i system, så de håller på med det fortfarande. Det gör mig jävligt upprörd. Vi måste kunna lita på våra myndigheter. Och det är så att tar de ett beslut, då måste de väl åtminstone för fan kunna stå för det. Men det gör de inte, därför att, nu ska jag använda ett ord som jag hatar. De gör det inte för att någonstans kände de att det var inte politiskt korrekt. Hade de presenterat det precis som sanningen var, ja då hade det blivit uppror. Och det konstiga är att det här skandalösa beteendet, tidningarna var totalt ointresserade av att skriva om det. Det var inte ett dugg intressant. Det var jag som blev upprörd. Men då måste ni tänka er att det kanske kunde ha varit eran mormor eller morfar eller farmor eller farfar eller morsa eller farsa. Och om 20 bast kanske ni själva som råkar ut för det. Men det är ju grundprincipen. Ska vi kunna lita på myndigheter? Ska de stå för sina beslut? Och ska de leverera korrekta fakta? Eller ska de ha rätt att ljuga och bluffa? Och leverera totala falska fakta? Jag tycker att sånt ska inte förekomma i Sverige. Det är intressant också att är det någon som påstår att jag ljuger? Så kan vi säkert dragga upp 40 andra anhöriga som var där som kan säga det Lennart säger, det är 100% sant. Och vi kan till och med dragga upp han som ställde den här raka frågan och blev helt jävla nedljugen av lögner.
Så det finns inget utrymme för att det är 95% sant. Det här är alltså tyvärr 100% sant. Mm. Det här, det påminner väldigt mycket om det som vi har berättat om Fristad. Och där har man sagt att det här är så eftersatt underhåll. Så det här måste tömmas. Man kan inte renovera det. Sen i det här fallet så har vi pratat just med Mikasa. Och då säger de, för de har inte varit med i mötena. För man tycker det skulle vara någon teknisk person som är där och berättar att det här har vi gjort och det, så här mycket kommer det kosta. Men det finns inga kostnader presenterade, det finns inga undersökningar presenterade. Det har bara gjorts en väldigt summarisk studie egentligen. Och den säger att det här skulle man behöva titta närmare på. Och då säger Mikasa att vi har inte sagt att de behöver utrymmas. Vi skulle kunna renovera det här i etapper. Mm. Och de har redan tömt en tredjedel av det här. Så det står tomt till en tredjedel. Men det här har då kommunen och kommunens representanter. De har sagt de här sakerna. Det är de som säger att vi måste tömma det här helt och hållet. Så att det som har kommit fram som... Det förefaller som en strategi att man tycker helt enkelt att det är för dyrt, men man vågar inte tala om det. Så att, vad menar du med att det är för dyrt? Alltså? Jo, det här med serviceboende, det är väldigt, det är egentligen ett väldigt fint boende. Och det sa de faktiskt, det var väl en felsägning, han råkade säga det, han som höll i mötet, att det är för mycket gemenskap, han var på väg att säga gemensamhetsutrymme, men sen ändrade han det till kulvertar och korridorer. För det här är ett dyrt exklusivt boende. Och det som också har hänt det är att det är handläggare då, biståndshandläggare. Så vill man bo där då måste man ansöka om det och så ska de då pröva ens ansökan. Och det som de gamla berättar om här det är att 2015 var så många ansökningar så då skärpte man kraven. Och sen har man haft så skarpa krav så att det är orsaken till att det står platser tomma. Men då samtidigt så sparar man ju pengar. Jo, men vad jag inte förstår i det sammanhanget när de säger att det är dyrt. Som jag sa, morsan och farsan pröjsade ju en 10 lakan var i månaden. Och sen hade de knegat i 45 bast var och pumpat, och aldrig jobbat svart utan pumpa in stålar. Mm. Och där vill jag citera ett uttalande som Göran Persson sa för något år sedan. Han sa så här att det svenska välfärdssystemet, det bygger på att man pumpar in till en pott i ungefär 45 år och sen får man ta del av den. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya swishnummer är 123-535-8692. Mm. Det är grundprincipen. Och sen att man, jag menar att det var för dyrt, då måste man ju tänka så här, de nya som kommer in, hur mycket pröjsar de? Mm. Det här är alltså en principfråga, men att säga att det är för dyrt, det är jag ytterst tveksam till. Men framförallt det jag skjuter in mig på, det är myndigheter som inte kan stå för sina beslut. Mm. Och som istället ljuger och bluffar och kommer med falska fakta. Mm. Och det kan ju faktiskt slå ut på... Inte bara det här, det kan slå ut på vad som helst. För det är den principen. Kan vi ljuga där, då kan vi ljuga där också om något helt annat. Mm. I just det här fallet då, som vi har tittat på nu, där verkar det som att man vilseleder inte bara medborgarna, utan man vilseleder även de andra som är med och fattar beslut. Så alla sitter där och tror att det här är ett jättedåligt boende. Bland beslutsfattarna. Men nu förstår inte jag. Om beslutsfattarna tror att det är ett jättedåligt boende. Vem har påverkat dem i sådana fall? Det troliga är nog att det finns olika politiska strömningar här. Dels så finns det ju ett parti som vill ta hand om framförallt de ensamkommande och migranterna. Och då ser de en möjlighet kanske att få plats här. Det är ju det som har hänt då på Vasens äldreboende. Och Dianagården tömdes ju med sam. Det skulle bli genomgångsboende. Det finns ett stort boende i Råcksta för där var det ju för missbrukare och annat det tömdes. Mm. Och då sa man att det var asbest och sen blev det ett migrantboende. Jag sa kanske Vasen, men det här är en trend över hela Sverige. Det går att räkna upp dussintals boenden som har omvandlats på det här sättet.
Och det har ju att göra med också att man har ju fått en så stor tillströmning av människor. Ja. Och nu har man ju fått anvisningslagen, så att kommunen måste ju lösa boendet på något sätt. Och tömmer man då serviceboenden så sparar man pengar. Och istället så får man in nya hyresgäster som betalar med statliga pengar. Så ja, att, men i slutändan är det ju för fan samma plånbok allting. Om det är kommunen, om det är Stockholms stad eller om det är Sverige. Men i slutändan är det ju faktiskt så att det är samma plånbok. Mm. För till skillnad mot vad många tror så kan alltså inte staten generera pengar. Utan staten tar in våra skattepengar och fördelar, men de genererar inga pengar. Så i slutändan är det, sen om det är Kvikkjokk eller Ystad, det är samma plånbok i slutändan i alla fall. Mm. När vi pratar med politikerna så, det som, och även tjänstemän, så säger de att säger de de här sakerna om att husen är så dåliga och de måste flytta ut. Eller i Dianagården, där fattades det några centimeter på toaletterna, ja, storleken. Och då blir det arbetsskyddsfråga. Och jag tror att man har sagt det även när det gäller Vintertullen och andra ställen, så skyller man på sådana saker. Men samtidigt så säger man att men vad är det för jävla dödsnack? Det var ju en dam som hade bott där i 14 bast. Mm. Så kom de på efter 14 bast då att muggen var för liten, eller vad? Ja, det, va? Det är svårt att begripa. Och framförallt så kan man ju tycka att det, ska man göra en sån här sak då som man nu planerar att göra, där man då säger upp 100, så de kan ju inte tala om vart de ska ta vägen. Nej. Så många blir väldigt oroliga. Och det som de säger också, de som har varit med om det här tidigare, att det är många som faktiskt dör i den här processen för att de klarar inte av det. Ja, jag såg ju hur många som var jätteoroliga. Och just det där jag sa, att först ska man bryta, det stora uppbrottet är ju hemifrån till det här boendet. Mm. Sen har de bott där 4-5 bast och känt precis som morsan. Hon hade inte hunnit bott så länge, men här ska jag bo och här känner jag alla. Och jag känner de som tar hand om mig och allting. Och så ska de göra ett nytt uppbrott. Det är väldigt traumatiskt. Och det är så många vittnar om som bor här. För vi har varit ute och pratat med de gamla, med några av dem. Och då så säger de att de trivs så fantastiskt bra för att de lär känna varandra också. Mm. Det är mycket precis, så här gemensamma, och det är aktiviteter och det är gemensamma middagar och så. Och istället så vill ju kommunen satsa på att man ska bo i egna lägenheter där det inte är den här typen av gemenskapsutrymmen och så. För det är klart att det kostar ju pengar. Ja, jag vet, morsan fick erbjudande att få, för hon var så pass fräsen då så hon kunde få en servicelägenhet, det fanns olika. Och då skulle hon äta hos sig och det. Men då sa hon, nej. Utan hon gick och käkade frukost, lunch och middag. Och sen kunde hon gå in till sin lägenhet. Och det tyckte hon var en toppen lösning på det hela. Mm. Och ända tills hon dog för ett halvår sedan knappt. Och då sa hon där på Sofiagården, hon hade väldigt god aptit. Mm. Och det berodde på att istället för att sitta hemma och gräva i en låda som de kom med från hemtjänst, så var ett umgänge och de pratade och en del pratade mer, en del pratade mindre, men ja, det var närhet och det var jätteviktigt för dem. Ja, och då får de varm mat som serveras och, ja, och ett umgänge, de får träffa lite människor, medan det som är kommunens inriktning idag då, det är ju att folk ska bo hemma och sen ska det komma dit en matlåda som någon i bästa fall då värmer. Så att det är klart att det är ju sånt man sparar pengar på. Och kan man då lösa boendet för migranterna som man också är skyldig att lösa, så det är frestande, det kan man förstå. Men det är som du säger, om man inte är ärlig med det hela. Ja, det är alltså, jag kan förstå att de måste göra, de har pressen på sig att ta de här besluten. Jag har inte klagat på det. Mm. Även om jag tycker det är suspekt, men jag har inte klagat på det, utan det jag klagar på är att de måste väl för i helvete kunna stå för de besluten. Mm. Och tala om att vi har gjort de här besluten på grund av den här pressen och på grund av att vi måste göra så. Och det är därför vi har tagit det här beslutet. Det här är sanningen, den krassa sanningen. Och de vi skickar för att presentera det här, de ska tala om exakta fakta. Mm. Inte ljuga. Det är mitt krav. Och det tycker jag är en samhällelig rättighet att bli behandlad så av myndighet. Mm. Vi kallar ju det här programmet för fjärde statsmakten. Och en orsak är ju att vi tycker inte att medierna gör sitt jobb. Nej. Just i det här fallet
Så det är faktiskt, vad jag vet, ingen mediekanal som har följt upp det här på allvar. För det är så uppenbart att här är man inte ärlig med motiven. Och när vi då dessutom pratar med Mikasa, de håller inte alls med om det här som kommunens representanter säger. Då blir det väldigt konstigt. Men det är därför jag är här, för jag vill ju att de skapar en opinion och skapar en press på de här som trycks upp mot väggen och vad fan har ni hållit på med? Mm. Och kanske journalisterna kan få tömmen och arsle och inte försöka vara så jävla politiskt korrekta jämt utan skriva om sanningen. För det här är sanningen. Mm. Ja, tack för att du ville dela de här tankarna. Tack. Och då får vi hoppas att det är några av de mer reguljära medierna som också vill följa upp de här sakerna. Om du inte har sett vårt program Fjärde statsmakten 26 om den skamliga behandlingen av det gamla. Det är ett reportage från Spånga Tensta. Om du inte har sett detta program, se det för att förstå hur oärliga våra politiker kan vara. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mail till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår maillista. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.